Vi tänkte vi sätter Jenny i en liten härlig höstmysfåtölj här nu, Andrea. Ja. Och så får vi henne liksom att hösta in sig lite. Slappna av, ja, tekopp. Ben. Ja, morgontofflarna på. Ja, ja. Alltså, jag ser ju. Ja, du ser ju redan hur bra hon mår. Ja, jämfört med hur du var för 5 minuter sedan när hon satt bredvid mig. Jag känner mig som att jag passar henne, ja. Eller ja, men du är också det. Väldigt rätt i färgen. Alltså, vi ser ju extremt mycket 70-tal just nu. Mm. Det är det. I liksom höstens inredningstrender. Och idag ska vi prata höstmys. Och då tänkte jag att vad bättre än att plocka upp det mysiga med färgerna. För de färgerna är ju dessutom ganska ombonade och varma och mysiga. Ja. Är det så? Så det här är helt rätt alltså. Så lite dova, lite bruna, ja, lite exakt. Burgundy. Saffran, det här liksom konjaksfärgade lädret. Det här soffbordet har ju också liksom en brun ton i sig. Mm. Jag valde äpplen istället för kanelbullar, även om jag tycker kanelbullar kanske också ingår i höstmyset. Platsat i vårt höstmys. Ja. Men du, Andrea, Marke, tycker du att fler och fler väljer att säsongsanpassa inredningen? Ja, absolut. Och det är ett ganska lätt sätt att uppdatera sin inredning. Du och jag har ju pratat väldigt mycket om den här regeln om tre. Ja. Att man behöver tre saker för att få en ny stil. Och då kan man byta till exempel till en pläd, kanske en tekopp i höstens färg och en ljuslykta. Och sen så har man ju fått en lite mer höstig känsla utan att ruinera sig. Och så man kan behöver ju inte dra ut soffan eller kasta ut bordet. Eller köpa en Jenny så sätter sig. Nej, men det är faktiskt ett bra, det är väldigt bra tips tycker jag. Ja, och sen sparar man bara dem. Ja. Så har man en roterande liten inredningsgarderob. Ja, men bara en filt, det är ju väldigt, både snyggt och väldigt skönt. Jätteskönt. Ja. Eller varför inte den här? Ja, det här den är ju... tycker jag, det här kan vi säga att det är morgonens snackis. Ja, jag tror det. Hit. En kashmir one piece. Med tillhörande luva. Ja, så jag tänker att den här vill man ju ha i höst när man är hemma. Ja, jag vet inte om jag kanske just jag ska krypa i den, det vill jag nog... Du är så sugen på den. Ja, vet hur du har fingrar. Ja, lite småsugen. Du sa ju att du tänkte köpa den. Ja, men just naturmaterial, kashmir, ull, linne, fårskinn är ju väldigt härligt att ha så här till hösten. Precis. Värmer och... Ja. Ja, Andrea, du kommer tillbaka om en liten stund. Då går vi igenom exakt vad du har valt ut här. Precis, och varför. Vi får och hur se om du kan... sitter kvar där eller inte då, Jenny. Ja, men jag sitter ganska skönt. Jag tycker du sitter helt rätt där. Njut nu och vila dig. Det är bra. Och så ta lite kaffe till här. Tänk inte på oss här. Nej. Men välkomna tillbaka. Titta så vackert det här är. Bara liksom allt samlat höstmys. Eller nästan i alla fall. Harmonisk färgskala. Mm. På sommaren så vill man gärna ha det här lite knallblå eller rosa. Så där. Men hösten vill man ha det här. Lugna, dämpade, nästan lite smutsiga. Man längtar ju också efter julen när man får pynta. Och då är hösten så bra tillfälle att börja preppa lite. Ja. Med ljusen till exempel. Precis, alltså ljus måste man ju ha. Det är ju svinmörkt ute. Ja, det är det. Faktiskt. Men du, jag tänkte när du och jag var på möbelmässa för en månad sedan ungefär. Formex. Och då märkte man, det var 70-talets fatt. Överallt kan överallt. Vi säga. Färgerna, men även direkta liksom, möbler. Känner jag. Det var mycket gillestuga-feeling över det tycker jag. Men det märks ju tydligt på de grejerna du har tagit med dig här också. Som sagt, det är ingen slump. Det här är ju höstens färgtrender vi ser. Men samtidigt är det ju här också vanliga höstfärger. Så att om man köper en saffransfärgad filt behöver man inte känna åh herregud, den kan jag bara ha i höst. Nej. För det känns ju lite... onödigt. Men du har lärt mig en sak. Så kortsiktig är vi inte. Nej, så är det att konsumera. Men du har lärt mig en sak som jag tycker är väldigt bra, som jag försöker tänka på. Om man ska förändra ett rum, vi pratade om det innan, det här med att man kan förändra från årstid. Mm. Men då är det liksom tre prylar du tycker man kan välja ut, som man ändrar. Precis, tre saker som hänger ihop för att ändra liksom stilen. Mm. Så att om man vill ha ett höstigt vardagsrum till exempel, kan man satsa på en pläd, till exempel de här ljuslyktorna och en tekopp eller en kudde, och då om man har en i övrigt neutral soffa så kommer det kännas lite höstigare. Precis. Om man jämför, han kanske hade blått innan. Ja, jag tycker det är jättebra. Den här Andrea, jag tycker att det här är så här 2-1. Det skulle kunna vara en filt. Mm. Ja, men det är det inte. Det är också, tada! Det är liksom höstens snackis. En kashmir one piece. Plagget du inte visste att du behövde. Nej, alltså tänk bara att liksom först krypa in i den där. Gosigt. Tajta åt och sen så i soffan. Behöver inte ha den här filten. Nej. Eller bara stå och hålla i så här. Bara stå och hålla i. Och kanske ha som en sjal. Ja, det är klart. Men det är de här färgerna då, 70-talsfärgerna som gäller i höst. Lite brunt, grått. Konjaksfärgat, och det ser man liksom både på detaljerna, allt från tekoppar, så nu finns det här klassiska mönstret i orange istället. Det är många tillverkare, också så här dämpad ton, också det här lite 70-taliga som vi har varit inne på.
Naturmaterialen kommer in väldigt mycket. Och det är ju härligt. Mm. Nej, men jag blir jätteinspirerad. Jag har ju jullådan hemma. Ja. Men är mycket, mycket sämre på de andra säsongerna förstås. Höstlådan kanske kommer nu. Nu kanske jag ska börja bearbeta på en höstlåda. Ta bort de somriga sakerna. Just ett smart tips är ju att fynda när det är kanske rea. De säljer julgrejerna i januari. Då köper du på det på julgrejerna. Så sparar du din lilla jullåda. Ja. Och sen så behöver man inte ha så dåligt samvete över att man har kanske 4 årstider lådor hemma. Nej, om man har platsen. Då krävs det ju lite förvaringsutrymme förstås också. Mm. Men på golvet här då, Andrea, så ser vi en pläd. En fårskinn. Mm. Ett litet fårskinn. Jag säger fårskinnspläd, det kanske det blir fel då. Ja. Nej, man kan säga fårskinn bara. Jag tänker att den kanske är svår att vira runt sig. Ja, det är sant. Hunden gör det gärna, men jag gör det inte. Ja. Men den är urmysig och sätta ner fötterna på, kanske nedanför sängen eller också nedanför soffan. Eller bara lägga sig på soffan. Du lägger den som en liten detalj på soffan. Men den skulle kunna få flytta in i höstlådan. Ja, och när hunden då kommer in alldeles lerig så kan den hoppa upp i fårskinnet och rädda soffan. Det är bättre. Men du, jag tänker på ljus. Vi pratar ju om alltså levande ljus. Det är jätteviktigt för att öka myskänslan. Men sen så belysning är också någonting som är framförallt nu när det blir mörkt ute. Så jag menar, jag är sån som kanske ibland tänder taklampan ibland. Det blir väldigt omysigt. Det blir väldigt omysigt. Det är bra med punktbelysning och så vidare också. Och man brukar ju säga att man ska ha åtminstone 5 belysningspunkter i ett rum, minst. Och på olika höjd. Så tak, vägghöjd eller bordshöjd och kanske någon golvlampa som kommer upp en bit. Ja. Nu har jag bara med mig den här klotlampan, men en liten extra lampa, kanske en lampa i fönstret också, är ett jättebra sätt att få in mer belysning. Ja. Och där ser man ju att efterfrågan efter just belysning har ju bara exploderat senaste året. Och hur man gör året med belysningen. Jag kanske får komma tillbaka och prata belysning bara. Ja, men det måste vi ju titta. Ett tema som vi måste ha en lördag sen, det är doft. Ja. Det har ju blivit, läste jag i en tidning nu, nästan större än liksom prylar på något sätt. Men doft sätter liksom vem man är och hur man är. Och en stämning. Ja, precis. Hur doftar 70-talet? Ja, jag vet inte. Lite dammigt kanske. Men jag tänker, hur doftar höst? Ja. Hösten kan ju alla de här löven. Kastanj. Ja. Och sen så när vi har pratat jul så har jag haft med mig ett väldigt populärt juldoftljus som doftar jul. Mm. Och då direkt hamnar man ju i sinne stämning. Man gör det. Ja. Ja, men det kanske är något att tänka på till nästa gång. Men just 70-tals doftljuset, jag får tänka lite på den. Jag ska hem och bygga en höstlåda, helt enkelt. Andrea, mycket bra inspiration, tack för att du kom hit. Mycket inspiration och hoppas vi ses snart igen. Gör vi. Ja. Det lät jag. Ja. Nu ska vi träffa.